välkommen till 118 700, det är Moen. Hejsan, jag heter Anton Johansson. Hej. Jag ringer från Värnamo. Jag har en liten fråga. Det är så här att jag tänkte starta ett eget företag. Som ska vara, så det ska vara en pizzeria i tanken då. Så jag ska höra mer vad man kan höra av sig liksom. För jag har lite idéer då som jag tänkte exempelvis. Skulle man ha pizzor som sallad och sånt här istället då? Alltså man har inget bröd i. Ja, det låter faktiskt som en bra idé du. Ja, likadant det här. Man har dubbelbakad pizza. Alltså man har ännu mer då. Alltså det är tre våningar med fler ingredienser i liksom. Det kan ju funka tror jag. Ja, det funkar så, absolut. Ja, precis. Jag ska kolla lite grann om ni visste vad man kunde höra av sig då. Vad tror du själv om att ha salladserbjudande fast man använder massa andra ingredienser som inte är så vanligt då? Exempelvis pasta och sånt där. Det kan man väl göra tror jag. Det skulle nog funka, ja. Ja, det skulle funka. Ja, det skulle. Men för att det kan säkert bli en stor grej om man har rätt ingredienser liksom. Exempelvis alltså man kan använda ris. Mm. Kanske man kan använda. Ja. Ärtor. Ja. En julsallad, kanske man kan ha risotto. Precis. Det var många förslag i alla fall. Det är ett projekt, alltså det är ett stort projekt. Jag vet inte om det kommer slå. Om man sprider det sig så kanske det kan bli jättestort. Det tror jag absolut. Mm. Men jag tänkte numret till Bolagsverket här då. Ja, jag kan ringa dem, ja precis. Jag ser och lycka till nu. Tack ska du ha, du är välkommen in och äta en sväng sen. Så. Ja, tack så mycket. Hej då. Tack, hej.